Hej och välkomna till lunchklubben sista februari, 28. Eftersom det inte är skottår fick jag reda på. Av alla länder på jorden som ofta får väldigt stor kritik så är det förvånansvärt nog att Kina nu har lagt fram ett förslag för att fredsförslag kan man säga i 12 punkter. Och vi tänkte kommentera det lite grann. Jag har gått igenom den där förslaget, dokumentet från utrikesdepartementet i Kina. Och jag tänkte berätta lite om det. Men först har vi en artikel från den utmärkta sajten Frihetsnytt som du har läst, Öystein. Vad framgår det där? Ja, det är en del då som kanske med all rätt då tycker, en del säger jag då, att vi har för lite positiva nyheter. Och om det ser världen ut som ett riktigt elände, då jag är inte den typen som går ut och lapar sol och tänkte att tänk vad allting är positivt ändå, för då lurar man sig själv. Men här i alla fall, som jag tycker, ett halmstrå till en positiv händelse. Och det här kopplas då till det här fredsförslaget då, till plan för fred. Så som Kina då, som du nämnde, har föreslagit. Men här har också den ungerska premiärministern Viktor Orbán, han gett sitt bifall i ett tal till sitt parlament, till ungerska parlamentet, i måndags då, med andra ord igår. Det tycker jag i alla fall känns positivt att även han gör det. Orbán och Ungern har ju ofta gått, om man säger, sin egen väg och värnat om nationalistiska, eller åtminstone nationella rättigheter och sin nation, värnat om den och inte blivit ett globalist EU, snusk-EU, va? Utan så det hedrar honom, tycker jag. Sen kan man ju tycka då att avtalet sig själv är lite svävande då, men det är ändå ett försök och det tycker jag är positivt, va? Ja, mycket av det som står i dokumentet är hämtat från formuleringar som redan finns i internationella konventioner av olika slag, oftast från FN då, men som alla bryter mot just nu. Ja, till och med, jag vill säga, även Sverige, vad var det Ulf Kristersson som sa, vägen till fred går genom mer vapen eller något liknande. Alltså, hur kan man säga en vuxen människa i en civiliserad, så kallad civiliserad kultur, uttrycka sig på det viset, va? Det var ju mest, då undrar man, hur står det till där uppe, längst upp i skallen Det är egentligen, va? tomt. Ja, det är tomt förmodligen, precis, va? Det är därför hissen inte går hela vägen upp, för det finns ingenting där uppe. Men du sa även att man nämnde att Zelensky var positiv, men med ett villkor då, eller han var positiv. Ja, artikeln står det så i alla fall, och enligt Reuters som de hänvisar till då att Zelensky då, han välkomnade in det kinesiska initiativet då. Men står det i artikeln då att Zelensky kommer inte att acceptera en fred som inte innebär ett fullständigt ryskt tillbakadragande. Och det är väl sånt då som får tas upp och diskuteras då men vill man bomba sönder sitt eget land och fortsätta och tycka att det är värt det, och hundratusentals unga grabbar då förstörs och flera hundratusen till hamnar på psyket då för traumatiska händelser. Är det verkligen värt det? Alltså, hade jag varit Zelenskyj, vilket jag inte är, så hade jag nog sagt så här: ta de där jävla regionerna. Nu är det ju så att de har haft en omröstning där och de är rysktalande och de tycks ju själva tycka det är okej att tillhöra Ryssland. Vad är problemet alltså egentligen? Det är den här territoriella imperialismen på något sätt. Jag vet inte, men något liknande, va? Och det är en ful fisk begraven här, vi har sagt tidigare. Men det är en bra initiativ, tycker jag. Det ska lyftas fram då, va? Så då har man ett hopp då. Annars riskerar vi att hamna i en askhög här även i Europa. Precis. Jag kan förstå Zelensky på ett sätt. Han vill ju ha Krim. Men jag förstår inte varför han vill ha tillbaka Donbass, som han själv har bombat sedan 2014. Bara för att alltså han förbjudit ryska att talas på gator och i hemmet. Han har förbjudit alla ryskspråkiga medier. Och han vill inte ha det här, Nej, verkar det som. What's det är the jättebra problem? fråga. Jag fattar att han vill ha Krim, men där bor ju nästan 60% bara ryssar.
Och han ville ju ha det för Svarta havet, va? Den, för, och det finns i det här avtalet också om det här spannmålsavtalet som ju faktiskt har ingåtts tidigare, som Kina tar upp här också. Det är Turkiet och det är Ukraina och det är Ryssland som skrev på det. Det var FN som så att säga, det är punkt 9 här. Se till att man kan exportera spannmål. Det är punkt 9. Hoppa dit då. Och de vill också stoppa 10.10, stoppa unilaterala sanktioner. Och vad är en unilateral sanktion? Jo, att förbjuda till exempel att köpa rysk gas eller olja. Den är inte bilateral. Alla sanktioner mot Ryssland är unilaterala. Ja. Så det vill man få bort. Och det här strider mot alla internationella lagar och regler. Att man gör det här. Mm. Och så sen vill man, 11 då, upprätthålla industriella leveranskedjor och infrastruktur. Självklart, va? Men det är ingen vinner på att bomba sönder järnvägar och flygplatser och broar. Och så sen så 12 då, där kommer min misstanke in lite mot Kina. Efter konflikten, om den går att lösa då, då vill man vara med och bygga upp resterna av Ukraina. Och det är ungefär som när Kina går in i Afrika och erbjuder dem, vi bygger en damm här, ni får låna pengar. Eller Sverige till och med. Ja, men de har byggt vindkraft och säger vi investerar. Ja, de har erbjudit sig att bygga snabbspårvägen också, som jag nämnde igår, tror jag. Till halva priset mot vad Skanska typ och, skulle ta, va? Ja, precis. Ja. Kan jag ta bara nämna de andra punkterna här då? Jag hann väl ner till 9 där. Ettan är att man ska respektera alla suveräna stater. Det är hämtat ur FN-stadgarna. Och man måste lämna kalla kriget-mentaliteten. Det är bra sagt. Och upphöra, gör ett upphör direkt, va? Och återuppta fredsförhandlingar. Det är 4. Och försöka lösa den humanitära krisen. Det är 5. Och man vill skydda civila och krigsfångar. Och hålla kärnkraftsanläggningar säkra. Och minska de strategiska riskerna. Sen kom det här då med spannmål. Så det är mycket svävande ändå. Men det är den här typiska regeringsformuleringar. Va? Alltså, sådana avtal som FN och EU ingår. De har alltid det här väldigt konstiga språket. Va? Jo, men de har ändå gjort ett försök, ett utkast. Det är inget annat land som har gjort det, vad jag vet. Däremot är det ett fåtal som har snackat om det. Så att det är definitivt ett steg framåt. Va? Och ställer man sig utanför det här nu, försöket, va? För en förhandling är en förhandling. Mm. Det innebär inte att det här är hugget i sten. Så är det alla förhandlingar. Och då är man ju krigshetsare, inklusive Sverige då, som redan har blivit anklagat av oss i alla fall för att vara krigshetsare, så det räcker. Och det står jag för, såklart. Men jag kan bara lägga till då att såklart då, även i Ungerns parlament så finns det meningsskiljaktigheter. Alltså Orbán, han har ju blivit anklagad för att vara rysk agent av en av de tidigare då socialistiska premiärministern Ferenc Gyurcsánykló eller någonting sånt där. Ja, jo, han har ett jättekonstigt namn. Så att det är nästan komiskt, va? Men så är det ju, va? Det är de... Att Orbán skulle vara en infiltratör, typ. Det är jätteskoj, tycker jag. Men jag hänger på Orbán. Det är ren komik. Ja. Ja. Ja, men som du säger, summa summarum, det här är i alla fall en utsträckt hand, va? Från Kina och alla. Ja. Däremot USA och Anthony Blinken, han har ju avfärdat det här direkt. Va? Han bara, det här är... ett försök av Kina liksom att ta över som neutrala i konflikten. Ja, just att de ska framstå som neutrala. Ja, det är larvigt, va? Det här är ju Ulf Kristersson, om han är en fredsälskande människa, nu har han chansen.
och kliva fram, han kommer ju aldrig göra det för det är USA som styr honom, men kliva fram och säga jättebra initiativ, vi hänger på det direkt va, istället för att skicka mer stridsvagnar, ammunition och liknande till Ukraina plus mutor då till Zelensky själv. Här har ni chansen, visa det då Ulf Kristersson, skallormen. Ja, jag kan ju nämna det också i förbifarten, det hänger ju ihop lite grann. Man har tydligen bestämt sig för att träffa Turkiet nu om NATO-frågan den 9 mars, det vill säga om 10 dagar. Och enligt Turkiets utrikesminister så är det fortfarande tvärnej. Sverige har inte uppfyllt de önskelister som Turkiet hade angående finansiering av terrorister och annat. Så, ja, det... nej, jag har ju svårt att tänka mig att de backar. På någon av de här punkterna, alltså att bara ta en banal punkt och backa på, det var väl ingen punkt banal. Nej. Men det är ju liksom politiskt självmord i Turkiet. Det skulle ju innebära plötsligt att ja, det är okej att visa upp då en docka då föreställandes presidenten där eller vad han är, off-titel. Och det kommer inte ske, för man måste, det går inte backa ur på ett sånt sätt. Nej, ja, det är riktigt. Mm. Ja, det vi får säga att det här blev dagens lunchklubb då, och tacka publiken, och så återkommer vi när det är något annat och säger som sheriffen, tjingeling. Ja, tjingeling, ja.